Använd Abralon för att rengöra och polera båten. Det är både effektivt och miljövänligt. Spraya vatten på Abralon 2000-rondellen och se till så att den håller sig fuktig under hela arbetsmomentet. Pressa inte maskinen mot ytan utan låt istället maskinens egen tyngd verka. Polera ytan tills den är sidenmatt. Fortsätt sedan på samma sätt med Abralon 4000 och polera tills ytan glänser. Polering. Polera till högglans med Polarshine T10 och lammullshetta. Torka bort polermedelsrester med Mirka Cleaning Cloth. Om du polerar med ett lågt varvtal undviker du att skapa för mycket värme på gelcoaten. Vaxning. Efterpolera och försegla ytan för att bevara glansen. Använd Polarshine UF3 och mjuk polerpad. Applicera UF3 jämnt över ytan och torka bort eventuellt överflöd med torkduken.